Vi är helt överens om att det är helt avgörande att alla barn som är i svensk skola lär sig svenska så snabbt som möjligt, så bra som möjligt, etc. Och det är också därför, alltså, regeringen har ju satt modersmål till vad heter det, utredning, för att det inte funkar idag. Det är vi överens om. Det funkar inte så som det funkar som det är idag. Det är inte tillräckligt bra. Det är vi fullständigt överens om att det är problem med modersmål. Och vi vill öka närheten till svenska. Så. Men är okej, låt oss säga så här. Det kanske är en dålig idé. Då gör vi så här, Fredrik Malm. Kolla. Vi river förslaget. Kom, bort med det. Det är inte viktigt för mig. Jag kan göra så här. Bort med det förslaget. Det är inte avgörande för mig att det gör så här. Det avgörande är att barnen lär sig svenska snabbare. Det är det helt avgörande. Och om det kan göras med andra förslag så är jag helt öppen för det. Jättebra. Jättebra att man utreder modersmålsundervisning. Låt oss titta på vad som faktiskt kommer fram till de bästa sätten. Det här är de förslagen som har lagts. Vi är öppna för andra också. Det avgörande är att vi kommer vidare så att barn som kommer hit lär sig svenska snabbare. Det är vår prioritering.